Ja, du vet så här va. Så kan man göra så här. Där. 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 Okej. Eller så. Eller så. Eller så. Så. Då får man ta med den. Ja. Man kan göra så. Man kan göra så. Sen kan man ha ihop den. Man kan med den. Första hölster till det. Ja. Så. Hoppas de aldrig behöver användas. Så har vi den här. Krokodil heter den. Den öppnar man så här. Så. Krokodil. Ska vi jaga krokodilen här, förstår jag. Så. Har du med filmen.